duschat en morgon vid frukostbordet. Läser i morgonbladet att det senaste lustmordet bjöd på en mängd pikanta detaljer. Vardagen hade annat vissa attiraljer. Dessa nämndes i bladet. Perssons fru och hans vidriga dotter. Dessutom i sina särkare nu och sina papillotter. Persson såg på dem med föga sympati och i sitt stilla sinne tänkte Persson tvi. Tvi. Fast han ingenting sa det. Och det var ju bra det. Men se roligt.